Det är nog mest här på vänster, här vid axeln någonstans. Vi tar och tittar lite grann på din rörlighet. Om du rätar upp först och så sidböjer du ner, försöker lägga örat ner. Sjukgymnastens jobb går ut på att man först gör då en bedömning där man tittar på det besväret som patienten söker för. Och det kan till exempel vara någon med nackbesvär som kommer in som har nedsatt rörlighet och smärta. Så stick ut och byt om och så träffas vi där inne. Då består behandlingen oftast av att man lägger upp ett träningsprogram som patienten kan köra hemma i kombination med även här på gymmet, och sen att man jobbar manuellt med töja muskler, öka rörlighet, ge råd och regi. Ska man bli sjukgymnast så måste man vara flexibel, man måste tycka om att jobba med människor, men man måste också vara organiserad, man går mycket efter klockan. Fördelarna med jobbet är ju att det är väldigt flexibelt. Man sätter upp sitt eget schema. Man träffar väldigt mycket olika människor med väldigt mycket olika diagnoser. Så man tröttnar inte. Och det finns väldigt många olika fält som man kan välja att jobba inom. Negativt mycket kan ju vara att man är lite styrd av klockan. Att ibland så skulle man vilja spendera mer tid med en patient. Men man kan inte det, utan man måste skjuta upp det till nästa tillfälle. Jag tror sjukgymnastens yrke om 10 år kommer att bli mycket mer funktionsbedömningar, vilket vi redan ser nu, att man får uppdrag från Försäkringskassan för att bedöma hur rehabiliteringen ska gå till eller om det ska bli förtidspensionering eller sjukpensionering. Vi blir äldre och vi kräver att vi inte ska ha ont, så sjukgymnaster kommer alltid att behövas. Man kan byta ut mycket med datorer, men inte människohänderna och inte sjukgymnastens händer.